mina underbara vänner. Jag hoppas att allt är superduper bra med er. Med mig är det helt okej. Det har varit väldigt mycket. Jag vet inte ens vart jag ska börja i allt det här, för att jag tycker att det här är så sjukt. Jag har funderat väldigt länge på om jag verkligen ska göra den här videon i typ en vecka. Jag har funderat fram och tillbaka, för att min kanal är ju väldigt, alltså jag vill att min kanal ska vara positivitet, glädje, att folk ska bli glada och att man ska ha kul liksom. Men jag har blivit så jävla upprörd, förlåt att jag svär, jag blev så sjukt upprörd över en grej som jag bara känner att jag måste prata med er. Jag måste ventilera om det här, och alltså det, ja, jag känner att vi bara hoppar rätt in i det. Oh my god, what, detta är så sjukt, ska jag verkligen göra det här? Okej, så här är det. Som ni vet har jag bott i Oslo i 4 år. Och min bästa tjejkompis är norsk. Hon bor i Oslo, Isabelle Rad, en av Norges största bloggare. Nu, ni som har hängt med lite i Norge, vad som har hänt den senaste perioden är att hon mår extremt dåligt. Och det beror på mobbing främst i sociala medier. Och då är det väldigt många olika faktorer som har spelat in för att hon ska må så pass dåligt som hon gör. Men det som var min brytpunkt liksom var på hennes födelsedag. Då la hon upp en video på Instagram. Jag fick typ en chock. Hon sitter bara och gråter och säger att hon behöver typ en paus från sociala medier. Jag orkar inte, jag tar en kaffe bara. Jag är så förbannad, laj. Så att på 3 dagar så la hon inte upp någonting. Hon postade ingenting och hon har mått jätte dåligt. Och det här såklart breaks my heart. Och jag känner att jag vill bara reagera, jag vill bara prata med er. Jag måste bara få typ så här ventilera mig lite om det här. Jag vet att typ alla mina följare här på YouTube är svenska. Sen jag vet säkert inte riktigt allt som har pågått. Jag kan ju bara berätta lite fort typ så här då att folk har lagt upp videos på henne, alltså stora influencers i Norge har lagt upp videor på hennes rumpa som hon har opererat då och tycker att den är jätteful. De hänger ut henne, de hånar henne, och nu är det så att det finns en YouTube-video på 2 stycken som har lagt upp angående håningen av Isabelle Rad. Och den tänkte jag idag på att vi skulle reagera, för att den gör mig väldigt provocerad, väldigt ledsen. Och jag vill bara prata mer om just det här då. Ja, förlåt om ni kanske tycker i den här videon att jag är ganska hård och ganska kaxig, men det är bara för att jag är väldigt, väldigt upprörd helt enkelt. Let's do this. Det jag också ska tillägga är att det här är då en tjej som heter Kristin och hennes pojkvän Dennis. Och jag känner inte dem här, jag har aldrig träffat dem. Så att det jag ser av dem nu är typ det första jag ser av dem. Jag visste typ inte vilka de var sen innan. Och det jag säger är ju då, jag känner dem inte så det är inget personligt mot dem. Eller det är ju det, men det är mina åsikter, vad jag tycker. Så att, no offense till er om ni tar offense, för det kanske ni gör. Och ni kanske känner er sjukt förvirrade just nu och fattar ingenting vad som händer. Men ni kommer förstå mer och mer när ni ser den här videon. Jag kommer förklara allt eftersom och ni kommer fatta helt enkelt. Ska vi se. Okej, okay. Då kör vi. God morgon allesammen, happy påskemorgon, hoppas jag. Vilken dag är det? Påskafton, påskemorgon. Idag kommer med en förklaring på detta ändlösa drama som jag har varit vittne till de 2 sista dagarna. Det är ju helt psycho tillstånd på internet. Crazy shit. Tänk så fantastiskt det hade varit om denna beefen, fighten, konflikten kunde lösas under 4 ögon. Och att det inte är något som faktiskt ska gå via en YouTube och en blogg. Det är så idiotiskt att det blir helt svett, men det är nog så. Jag prövde få Isabelle i tala, hon vill inte prata med mig, så då får vi göra det på den här måten här, som är extremt barnsligt. Ja, då vill jag bara säga så här att jag förstår Isabelle om inte hon vill prata med dig, eftersom hon känner sig hånad och mobbad av dig. I get her. Och det är ju extremt barnsligt av dig också då att lägga upp en video om det, tycker jag. Anyways, det sista dagarna har jag blivit kallad för rasist, mobbar, stygg, fight, man, hatar trendigt, du är en hor. Vilken absolut ingen person förtjänar absolut de orden, självklart. Är du en slött, du är en tapar, du är inte värt en drit. Ja, det är liksom bara strömmet in med dejliga källsor som jag nyter att få serverat in i min inbox. Det är fantastiskt. Och allt detta hatet, allt detta dejliga hatet blir alltså då spratt till mig av Isabelle sina fans. Det skammer mig. Det vill säga att Isabelle har de helt sinnssyke fans.
Ja, men det här kan hon faktiskt inte klaga över, tycker inte jag. För att det är ju hon själv som har fått det där. Hon har skapat det hatet själv från dem. Det är inte Isabells fel. Så att du tar upp det tycker jag är väldigt konstigt. För det kan ju inte Isabell hjälpa att de stöttar henne. Såklart gör de det. Som inte har några problem med att mobba andra på internet. Och som också blir otroligt lätt påverkat av det de blir presenterat för på där hennes blogg och i media, känner. Jag förstår det. Om en största förebild... Om den får extremt mycket skit av någon, om den personen hånar Isabell på sociala medier, då förstår jag. Och då borde du ändå räkna med att du får det här hatet serverat, tycker jag. Det är liksom det man ger sig in på lite. Allt. Får bara starta. Jag har inte tänkt att sitta här i 40 minuter, det känner jag att jag inte har tid att bruka påsken på. Men låt oss bara börja förklara hur den här situationen är klar med oss. Vi har Isabell här, jag står här. Isabell är en blogger med väldigt många läsare. Hon har otroligt många fans. Isabell snackar öppet om plastisk kirurgi och är med på att normalisera detta här i dagens samfund. Det är jag starkt emot. Därför står jag på den här sidan och säger nej, vi ska inte normalisera det. Okej, då kan jag säga så här. Du gillar ju det här, så här står du och här står Isabell. Jag och Isabell står egentligen här i mitten. Och det här är en liten bubbla där vi kallar... We don't give a fuck. Alltså vi låter alltså människor göra precis vad de vill och vad de känner för utan att döma någon. Varför ska någon bli dömd för att den vill operera sin näsa, sin rumpa? Varför ska den bli hånad på internet för det och dömd då? Så att här står du faktiskt ensam och själv. Eller ja, det kanske är jättemånga. Jag förstår ju idén med allt det här, men vi är i 2018. Det är så sjukt vanligt att operera sig. Jag tycker att Sverige gör inte det här till en så stor grej som Norge gör. Typ för exempel Antonia gjorde tuttarna. Hon ville göra tuttarna, hon gjorde tuttarna, fine. Men om Isabell gör tuttarna eller rumpan eller allt hon har gjort, hon får så mycket hat och hon blir dömd. Och det är inte konstigt att hon blir dömd när mångas förebild sitter och säger att det är så sjukt fel, vilket inte jag tycker alls det är. Plastisk kirurgi är inte normalt. Jag har ingenting emot vad duckar väljer att göra med kroppen. Fast det har du. För att nu sitter du och gör en YouTube-video om att du tycker det är så fel. Så att antagligen så bryr du dig. Det jag har emot, det är ju när influencer då, som har ett så vanvittigt stort publikum, är med på att skapa ett vanvittigt kroppspress. Ja, men det gör inte bara folk med skönhetsoperationer. Jag har inte opererat mig, folk skriver till mig hela tiden: du är så himla smal, vad äter du? Alltså det är ju inte så att jag har gjort en fettsugning. Alltså förlåt att jag blir väldigt upprörd över det här, men det här är någonting jag tycker väldigt starkt om. Och ni som följer mig på YouTube och känner mig vet att jag står verkligen för att folk ska få göra precis vad de vill och vara sig själva. Jag blir bara lite arg, förlåt. Emot att influensare tjänar fett med pengar på unga jäntas utsträckare. Fast det handlar inte bara om det. Vi säger så här då, Isabell, hon vet inte om att jag gör den här videon, men eftersom att du har väldigt många följare, har alltid varit missnöjd med din näsa för exempel, bara för att du har många följare så ska inte du få operera dig. Isabell Rad är en av de som tjänar fett med pengar på nettopp unga jäntas utsträckare. Inte bara på unga människors osäkerhet. Jag tycker det... Hvis man tråler gjennom kommentarfeltene på disse innleggene der hun deler rabattkoder på fillers eller før og etter surgery og så videre, så er det helt skremmende å se hvor mange unge som hyller disse operasjonene, som hyller det hun gjør. Som ønsker informasjon om klinikken hun har vært på, som ønsker informasjon om selve... Fast alltså jag känner lite så här, det är inte Isabell som planterar ett frö i folks huvuden om att man ska vara smal, man ska ha snygg rumpa, man ska operera brösten. Det är inte bara Isabell. Det är ingreppet, det ser att det vill bli akkurat liksom Isabell, det ser att... Det finns jättemånga som vill bli akkurat lik henne också, antar jag. Alltså man har ju följare som ser upp till en och det är verkligen... Då kan inte hon lägga ut en bild på sig själv och sin kropp, för då kommer folk bara, oj hon är smal, jag vill också bli smal, fattar ni? Begynner å spare konfirmasjonspengene sine og ukelønnen sin til de blir 18 år som de kan operere seg og bli akkurat så flott som Isabell. Ja, altså forlåt, ni vet at jeg alltid pauser sønder mine videoer, og spesielt i den her for at jeg kjenner så starkt for det. Så at om ni vil se hele så finnes det lenket, så klart. Hva faen var det jeg skulle si som var så viktig om det her nå da? Jeg kommer ikke til å se henne. Hun er nemlig goals for veldig mange. Jeg kjenner ikke Isabell. Isabell er sikkert en fantastisk person.
virkelig, jeg har fått inntrykk av at hun er en god jente mot familien sin. Fantastisk storesøster for de sås knæ. Det virker som hun og Pierre har et unikt forhold. De elsker hverandre, og den kjærligheten de to viser overfor hverandre, det er helt fantastisk å være vitne til. Det jeg derimot ikke liker med Isabel, det er måten hun bruker sin stemme i samfunnet. Hun fremmer... Jeg kan jo si at jeg liker ikke din stemme, hva du står for at vi kommer komma in på det lite mer in i videon sen, vad de har gjort och så vidare. Det jag kan säga fort är att Isabelle, sure, hon opererar sig och vill och ser ut som hur hon vill se ut, medan de här två hånar, vi kommer in på det, förlåt att jag pausar hela tiden. Ett usunt kroppsfokus. Hon är med på att normalisera plastikkirurgi i tillägg att hon främjar en vanvittig bruk- och kastmentalitet. Ej, vänta lite. Det här är ju det sjukaste. Hon har ju för fan typs liv. Hon har ju massa tatueringar. Oh my god. Okej, okay, om vi gör så här som hon gillar att göra, så ska jag också göra så nu. Här är skönhetsoperationer. Här är tatueringar. Nu ska vi se vad de har i, vad som är likt med dem. Okej. Okay. Kostar mycket pengar. Japp. Yep. Ändrar utseendet. Japp. Yep. Går inte att ångra. Nej, man kan operera om, man kan lasera bort. Okej, vill man vara lik någon så gör man sliv, man opererar tuttarna. Och akkurat det stänga här, det syns jag är lite synd med tanke på att hon når ut till så pass många. Anyways. Det som är, det är att blogg är inte längre bara en hobby. Det är inte längre något man sitter och skriver från pikerummet. Blogg är blivit en vanvittig stor business och det ser vi att Isabel nyttar gott av. I en situation som detta här, där vi då har en konflikt som egentligen bör då löses oss två emellan, så blir det alltså hauset upp så till de grader. Swipe upp för att se vad mobbaren min säger om mig. Swipe upp för att se hur han reagerar på honing. Det här tycker jag är lite så här dubbelmoraliskt. För Isabel har gått ut med att hon stöttar inte mobbing. Hon tycker att väldigt många stora influencers, stora men alltså som har mycket makt, vad säger man, som har mycket en hög röst i samhället, går ut och behandlar henne fel. Hon går ut med det och vad då swipe upp? Ja, okej, hon får ut sitt ord. Här sitter ju du också och gör en video som du också alltså får klicks och tjäna pengar på. Jag förstår inte riktigt skillnaden där. Swipe upp, swipe upp, swipe upp. Detta här nu, det mälkes så till de grader. Och vad genererar en sån typ av konflikt? Så det här, klick, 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 klick och klick. Ja, klick, klick, klick. Du har snart 200 000 visningar. Klick, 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 klick. Det samme så vi med denne Morten-hendelsen, denne debatten. Der var det mobberen Morten. Kommer ikke på min egen premiere fast på grunn av at mobberen min var der. Bara lite snabbt inflikning på allt det där var om. Det finns en journalist i Norge som har, som också jag tycker har behandlat Isabel väldigt fel. Och har hängt ut henne flera gånger. Alltså inte hängt ut, men jag kan ju länka till lite så här inlägg och sånt om ni vill läsa mer om det. Men det här är ju inte, alltså Isabel mår fett dåligt just nu, det måste jag bara säga. Och det är inte bara på grund av de här, hennes kille kommer att prata snart också, Dennis. Det är inte bara på grund av de två, utan det är på grund av den här typen av journalist. Det är på grund av en annan. Det är väldigt många som spelar in och det här är väldigt invecklat. Så förlåt om jag pratar och ni inte fattar någonting typ. Nu mår vi. Slappa av med att det är mobbebegreppet och inte kasta det runt oss. Och där ligger hon med. Men alltså det är typ lite så här fel, för att om jag känner mig mobbad och går ut med att jag känner mig kränkt, jag känner mig mobbad, jag mår dåligt. Ska då någon sitta på YouTube och säga du är inte mobbad, nu får du lugna dig, det här är inte mobbning. Jag tycker att mobbning är när man själv känner sig mobbad. Hon kan inte bestämma att Isabel känner sig mobbad av Morten och allt det här. Alltså typ... av problemet att ordet, begreppet mobbing, det brukas nog över en lav sko. Det må man inte göra. Det är ett begrepp som blir så vannet ut och det är alltså ett hån mot de som faktiskt upplever äkta. Ja, alltså det här måste jag bara säga en sak. Vi kan lyssna klart på vad man säger fort bara. Du som mobbing i vardagen. Vi säger så här nu då. Hon vill att ordet mobbing inte ska användas så lätt. Vi säger nu så här då att Kristin, heter hon va, är lärare på en skola. Då kommer det en liten unge här och säger bara, jag känner mig mobbad, jag blir väldigt ledsen. Det står en grupp med människor här ute som hänger ut mig på sociala medier. De står och hånar mig, jag känner mig väldigt ledsen.
Då säger, då, nej, mobbning ska vi inte använda det här ordet. Det är liksom, du känner inte alls ledsen. Det bestämmer jag. Ja, men fattar ni? Jag blir väldigt så här frustrerad. Jag vet inte många gånger jag har sagt ordet frustrerad, men jag blir väldigt, väldigt provocerad och frustrerad av det här. Selvfølgelig kan en tjej bestemme at Isabel ikke føler seg mobbet av enkelte hendelser. Det kan en tjej si. Men jeg kan si at jeg vet at jeg ikke mobber noen. Jeg har etterlyst, både når det kom til debatten på NRK, men også nå i denne saken her, det er jo å ha en saklig og konstruktiv debatt. Så får vi da snakke om det som har skjedd. Dette jeg kommer inn på nå er da årsaken til dette vanvittige styret. Här snackar vi en fjär som har blivit till 10 höns. Och nu är det ännu större, för nu är jag med i gamet också här, va? Det, men alltså, hon gör ju det här väldigt stort hon också. Alltså en fjär till 10 höns som sitter på YouTube och diskuterar det här. Så att, det är ju inte bara Isabels fel. Kristin och Dennis mobbar och hånar och latterliggör Isabel. Och vi har brutit ner det var tid och det är som åter på. Det jag bara ska säga också är att Isabel har gått ut med det här. Det finns en av Norges andra största bloggare, Mamma till Michelle heter den bloggen, jag länkar den också. Hon har också gått ut med att hon känner sig mobbad av de här två. Okej, okay, nu ska jag få in Dennis så han ska vara med och förklara vad det här är kurser var för någon och vad som har blivit gjort i sociala medier som har varit så illa. Jo! Kina, Jesus Christ, oh Lord in heaven, hvordan går det? Okej, Dennis, då går vi till anklage nummer 1. Okay. Du har tänkt Isabel i masse män. Rolig nå. Det är fel. För det är att du säger memes eller memes eller i flertal. Ja. Jag har taggat mig i ett bilde. Ett bilde. Här kommer Isabels förklaring. Det är flera bilder, men hon har inte printat alla. Bevis, fakta nummer 1. Nummer 2, mamma till Michelle har upplevt precis samma sak. Flera stycken, inte bara ett. Så här sitter de ju och gittrar, jag vet inte. Men the Kardashians. Så vi drönas. Ja, det var säkert bad. Men det gjorde jag för 2 år sedan. Hur kanske mådde en för någon 2 år sedan? Här känns det som att de försöker rädda sig själva lite. Det var en bild. Det är inte så farligt, det är en bild. För det är fortfarande fel liksom, det är fortfarande taskigt. Speciellt när man gör det så här offentligt. Från, hade jag då hängt, eller vi säger så här, jag ogillar någon. Och från min Instagram, jag har väldigt mycket följare, stort inflytande på min Instagram. Tagga någon offentligt från min Instagram. Alltså det är ju verkligen bara så här, jag visar att det är coolt att lattliggöra, vad fan heter det på svenska? Alltså göra någon åtlöje åt någon. Ja, det visar jag då är coolt. Offentligt. En gång. Men jag beklagar det då, sorry det. Okay, det var dumt, det kunde ha undgått, det var något som skedde för 2 år sedan. Men inte glöm ett bilde. Ja, det är, och det är inte memes i flertal som Dennis säger, det är ett bilde. Men grejt, det var uheldigt att det skedde. Vi ska undskylda bägge två för att det bildet ska allianta sig. Så är det då min efterligning och lattaliggöring av Isabel på Snapchat. Okej, okay? Och att jag har hängt hon ut på Snapchat och mobbat hon på Snapchat, det har jag fått göra. Okej. Okay. Okay. Då kan jag säga så mycket som att jag har efterlignat Isabel eller parodiert något som inte är helt ovanligt i underhållningsbranschen. Det här tycker jag är väldigt roligt, för hon säger underhållnings, alltså att hon underhåller folk genom att få dem se dumma ut typ. Det är det hon menar. Vi säger så här ett till så här skolexempel, ni vet, hon kommer en lärare och så kommer en unge bara, du, klassens clown, han håller på hela tiden och hånar mig. Han gör liksom parodier på mig. Jag är jätteledsen och mår dåligt över det. Nej, men det är komi, eller vad fan heter det? Det är komedi, det är kul. Du kan inte vara ledsen över det, för det är roligt. Det bestämmer jag. Du kan inte bli ledsen över det. Det lockar dig så gör det. Det lockar dig, hvis man talar stand-up-komiker och så vidare. Och de allra flesta som då blir parodierat, de tänker kanske så, okej, shit, jag är känd nog. Det där stör jag mig nu typ mest på. Hon tycker typ så här, de hon hänger ut på sin snap, de är ju kända, de ska bli glada för det. Det är inte så här att oj, hon får mig att se dum ut och alla vet att det är om mig. Men shit, jag är så pass känd så hon hänger ut mig, eller fattar ni? Det där stör jag mig så mycket på. För att bli parodierat. Ja, what a great time to be alive. Ja, jag kan ju inte bestämma att Isabel inte blir lei seg av en sån typ parodi. På lik linje som att dere inte kan bestämma att jag mobbar. Sant? Det går inte att säga det i alla fall. Nej, men alltså bestämma att hon mobbar.
Alltså att håna någon på sin Snapchat, är inte det att mobba? Den här parodien då, ja. Den gjorde jag efter då att Isabel hade varit ett land sted, tagit ut x antal tusenvis av pengar, sedlar som hon har kastat upp i luften, ja. Det landat ner på hennes nakna kropp. Hey, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Jag tycker det är så väl och badass. Så skrev hon någon haters makes me rich alla. Fucking true shit, man. 10 000 då, ja. Det var, ja. Det var sånt. Hon kändes i Norge så hade gjort något sånt. Ja, säkert. Så här snackar vi om att hon provocerar ju på en eller annan måte för att få en reaktion. Ja. Sant? Den reaktionen, good again. Den fick hon av mig. Jag gick in och såg den här Det kan jag säga så här, de tycker Isabel gör en video och förtjänar en reaktion. De gör en video och förtjänar då en reaktion från mig. Så att ta inte illa upp. Som fick runt i luften och tänkte att okej, jag gör en liten parodi på den. Men jag är inte lika välstående som Isabel. Du har ju inte 1000 lappar. Jag har inte 1000 lappar. Du har 1000 lappar nu efter den här videon. Efter bråket med Isabel så har hon jättelite 1000 lappar. För du har snart 200 000 views på en. Jag har kronestycker, kanske 10. Så jag gör en grej utav de här kronestyckena mina då, och passar upp det. Och jag måste bara säga att det här är ju inte det enda. Alltså fans skriver till Isabel och skickar så här, kolla vad hon gör, hon pratar om dig, hon menar dig, det här är inte bara en enda grej liksom. Men de försöker få sig själva och se väldigt bra ut i den här videon, vilket jag tror lurar många, för många kommenterar. Och det är så sjukt när jag läste igenom kommentarerna på den här videon, för det är typ 11-åringar som bara, nej, alltså håna är inte att mobba om man gör det mer än 3 gånger. Typ, man bara, va? Vad är det ni lär ut? Okej, Isabel lär sig ut att hon vågar vara sig själv med en stor rumpa. Ni lär ut att man kan håna folk. Och det är bara kul. Det är bara kul, crazy fan shit, ja. Och så slår du dig i håret. Ja, jag syns att det bara var lite motstånd. Men jag vill selvfølgelig si unnskyld, Isabel, hvis du følte att detta här var ett... Jättebra att be om ursäkt, det är skitbra. Men jag känner bara att det är inte bara det här. Jag prövde egentligen bara vara lite morsom en gång. Då kan man tänka sig om nästa gång man ska pröva att vara lite kul, att man kan tänka, kommer jag såra någon människa i det här? Alltså det enaste jag har då gjort för att parodiera Isabel på Snapchat, nog mer än det skulle jag ju ha på min kappa, för det är det enaste jag har gjort. Ja. Många gånger naturligtvis. Ja. Och det har jag inte gjort. Nej. Och när det kommer till den här kroppspressdebatten, jag snackar på generellt grundlag, jag snackar inte kun till Isabel, jag snackar till väldigt många där ute. Jag har aldrig gått i personangrepp, jag har aldrig nämnt Isabel med namn. Men jag känner lite så här nu att hon vill typ ta bort alla influencers som inte, eller hon vill nog typ lite bestämma att alla influencers ska stå för rätt saker. Och det är det som är underbart, att alla är olika, alla står för olika saker. Hade jag kunnat beställa hem botoxsprutor och satt i min egen panna och gjort en tutorial på fucking YouTube, hon hade hatat det, probably. Jag är ingen bra förebild. Jag, alltså det jag främst står för, mina vänner, är att alla ska få våga vara sig själva. De ska få säga precis vad de vill, de ska få se ut precis hur de vill, utan att någon sitter och dömer dem för det. Det står jag för, och alltså jag blir så provocerad. Det de står för är ju tydligen, det är okej att håna folk på Snap. Kanske det har varit i så fall en debatt där någon har spurt mig om vilka personer jag sitter till, och så snackar jag om många och någon som kommer upp i den sammanhangen. Men utav det har jag aldrig sittet och skrivit egna inlägg rättet mot Isabel och hängt hon ut på min blogg. Alltså jag orkar faktiskt inte kolla klart på det här. Jag har kollat så här långt förra gången också, och jag typ orkar inte se mer. Jag blir väldigt provocerad över den här videon. Självklart så förstår jag Kristin, och jag förstår att det inte kanske ska vara så normalt som det är med kroppsoperationer och grejer, men nu är det redan. Så att jag känner bara, hon är lite så här på väg ut i ett fall i bungee jump. Hon är här i fallet, här är två. Hon tror typ att det år 2000 hade det här varit mer debatt, tycker jag. Men jag är, alltså Sverige är ju lite annorlunda mot Norge, tycker jag då. Allt jag har sagt när jag är mina åsikter, mina personliga åsikter, ingenting som är rätt eller fel, lalala. Ni får tycka precis vad ni vill om det här. Hon är på väg ut i ett bungee jump hopp, och här så liksom, här håller hon på och dingla, fattar ni? Det finns liksom inte så mycket att jag kan ju avsluta den här videon med att säga bara, Isabel, hon vet inte att jag ska lägga upp den här, kanske ska ringa och säga det till henne. Det får bli en surprise.
Jag vill bara säga det, Isabel. Jag tycker att du är så sjukt modig som vågar stå upp mot mobbing. Jag tycker att du är så sjukt modig som alltid vågar vara dig själv till fullo. Jag vill bara att du ska sätta dig på din häst igen och fucking ta på rustningen, för att du krigar så jävla bra för dig själv. Och det gör så jävla ont i mig att se dig så fucking ledsen. Här kommer ju videon då på Isabel, hur hon mår just nu och hur hon då hon gör allt det här för klicks tydligen. Så hon mår inte alls dåligt, men jag får komma in på här och få liksom visat i sin, jag känner på en stygg rom att det smälls sig klar för att komma in på mig. Och att folk påstår att jag liksom ska slå ner mot det här och bruka det som att folk ska bli klick och vi ska tjäna pengar på det här. Alltså för mig är det helt sjukt. Jag har som alla andra rätt att stå upp för mig själv. Jag har som alla andra rätt att liksom säga att nu är det nog. Jag är allerede en fucking usiga jänta som fan gått och opererat driten ut av mig själv. Jag tränger inte att folk ska ligga håna lappar och göra en jävla rump på mig som ser jävligt ut. Och jag vet den ser jävligt ut, för fan i helvete. Alltså vad fan tror du? Jag ser alla andra och säger tränger folk så får du tryckt upp i trynet. Och folk konstant, jag tränger inte fucking la en jävla 38 år gammal man lägga ut på sin instastory var dag, alltså la mig värre. Alltså jag känner en k***a så jävla på att lägga ut här. Men det är bara att känna att, alltså, jag har så fått så förbannat nog. Alltså, helvete alltså. Jag vet inte vad jag ska säga. Det här är ännu en bursdag som jag egentligen ska ut och fira. Klockan är fan mig 7 på kvällen här. Vad är grejen i hela satans dag? Och då ligger på ingen rum. Jag kan inte göra något för att barn ska hela bli tryggt ner. Kanske jag bara får. Så ska ni bara få en fucking pause. Helt seriöst. Jag känner för att nu så kommer jag ta en pause från blogg. Jag kommer ta en pause från alla mina sociala medier. Fram till jag får en klump finna tillbaka, för nu, alltså, de sista dagarna har varit så förbannat jävliga. Och speciellt när jag liksom blir ändligt törr och snackar högt om det här, så ska jag liksom bli tryckt ännu hörre ner. Och då blir jag bara så, vet du vad, jag orkar inte ta den kaffen, man. Jag är så förbannat laj.